Ja. För stora andliga välsignelser så krävs stora uppoffringar. Mm. En man som exemplifierar detta är broder Jun från Shenan i Kina. Mm. I hans självbiografi, Den himmelska mannen, så beskriver han både väckelse, mirakler, massvis människor som kommer till tro och oerhörda lidanden och förföljelser och uppoffringar som han och resten av den kinesiska kyrkan måste göra. Så han skriver att kyrkan i vårt område börjar växa till i mognad och även till antal när Gud på ett radikalt sätt frälste människor och sände ut dem till själavinnare. Eftersom så många nu trodde på Kristus så började det oroa myndigheterna. Tidigare hade det aldrig funnits några kristna i vår by. Min mor identifierades som församlingens ledare och blev utsatt för personlig förföljelse. Man satte på henne vad som kallades en dumhuvudhatt och ledde henne fram på gatorna. Hon tvingades närvara vid rehabiliteringsklasser och för att få, eller ja, hon tvingades närvara vid dessa för att få hjälp att korrigera sina felaktiga uppfattningar. Sedan jag tagit över rollen som ledare av vår kyrka så överfördes pressen på mig. Polisen kom regelbundet till vårt hem för att fråga vad jag höll till, men mor låtsades att hon inte förstod vad de sa. Efter en stund så lämnade de henne i tanken att hon hade förlorat förståndet. Men när jag var 17 år så blev jag för första gången arresterad för att ha predikat evangelium. Under åren som följde blev vi ofta arresterade och kallade till förhör hos säkerhetspolisen. Istället för att göra oss svaga så gjorde förföljelsen oss allt starkare. Ju hårdare pressen var, desto ivrigare blev vi att sprida evangelium. Vi var som Israels barn när de var slavar i Egypten. Ju mer man förtryckte dem, desto fler blev de. Och desto mer bredde de ut sig så att egyptierna kände sig hotade. Andra Mosebok kapitel 1, vers 12. 1977 dog min far. Han hade under en längre tid varit mycket svag och undernärd. Och 66 år gammal fick han flytta hem till Gud. Men cancern som Herren botat honom från 1974 återkom aldrig. Hans begravning blev mycket känsloladdad för mig. Även om jag visste att han var frälst och i himlen så saknade honom så oerhört mycket. Han var ett starkt stöd för mig i min verksamhet och han var stolt över mig. Alltid uppmuntrade han mig att tjäna Herren av hela mitt hjärta. Vintern 1978 så började vi för första gången döpa människor. Det enda säkra sättet var att medan polisen sov hugga ett hål i isen på floden och nattetid döpa de nya troende i det kalla vattnet. Vid flera tillfällen döpte vi hundratals människor i södra sjönens floder. Ibland lät Herren ett mirakel ske så att ingen kände det iskalla vattnet. Somliga gav till och med kommentaren att vattnet kändes varmt. I slutet av 70-talet kom dagligen stora skaror till Herren. De behövde undervisning för att växa till i tron. Trots att jag bara var drygt 20 år så betraktades jag som en mogen ledare och en av de äldre kristna eftersom jag kom till Herren redan 1974. 1980 blev ett märkligt år för kyrkan i Shenan. Vi minns det som året när Herren ständigt lät oss se märkliga mirakler och gudomliga helanden. Och ord från Jesus kom på ett övernaturligt sätt till människorna. Detta förunderliga år gav en enorm tillväxt i församlingen. Och senare blev många av dem omvända från 1980 ledare för Guds församling utöver Kina. Shenan blev Kinas Galileen, varifrån många av Jesu lärjungar kom. I ett möte i Nanyang såg hundratals människor, såväl kristna som inte troende, en syn med en vacker båt som flöt på ett moln ovanför mötesplatsen. Många syndare omvände sig och gav sina liv till Kristus som ett resultat av denna märkliga syn. I byn Fenchuling, också i Nanyang, var en inte troende döende i en obotlig sjukdom. Hans familj hade aldrig hört evangelium. Men en kväll visade sig Jesus för mannen och sa: "Jag är Jesus, jag har kommit för att frälsa dig." Fenchuling ligger i ett ödsligt bergsområde som predikanter ännu inte hade besökt. Där fanns ingen kyrka, ingen pastor.
Så när jag första gången kom dit så blev jag överraskad av att evangelium hade spritts till många byar och att dussintals familjer hade kommit till tro på Kristus. Jesus hade själv predikat evangelium för. Och dessa nya troende hade nu en enorm hunger efter att få undervisning från Guds ord. Och sen börjar Brodion beskriva hur förföljelsen då tilltar än mer och hur han tillsammans med 200 kristna kvinnor blev arresterade. Mm. Så han skriver så här. Han har blivit arresterad. Jag blev bunden med ett rep och jag bärde ett stort kors. Och jag fördes gatan fram och en polisbil körde sakta framför. Via högtalare ropar man ut, denna man kommer från Sjönan för att predika om Jesus. Han har allvarligt stört ordningen och förvirrat folket. Idag har säkerhetspolisen tagit honom och kommer att ge honom ett strängt straff. Man tvingade mig att böja knä på den leriga vägen medan poliserna sparkade och slog mig. Mitt ansikte var blodigt. Jag hade så ont att jag nästan förlorade medvetandet där jag låg på marken. Men de tvingade mig upp och vi gick vidare. De hade beslutat att låta mig bli ett varnande exempel för så många som möjligt. Jag såg på församlingen ut med vägen. En del tyckte synd om mig och grät. Och när jag såg det så styrktes jag i min tro. Jag lyckades viska till en kvinna, sörj inte över mig. Ni borde gråta över de förlorade själarna i vårt land. Ända till kvällen fick jag paradera längs vägarna. Och sen fördes jag in på polisstationens gård. De lossade inte repen men tog av mig korset innan vi gick in i ett förhörsrum med järndörr och järngaller för fönstren. Där utsattes jag för ett grymt förhör. Men Herren talade i mitt hjärta om hur min fader skulle beskydda mig. Och frågan varifrån jag kom så svarade jag Janan. Men så kom jag att tänka på att jag var efterlyst där. Om jag nämnde namnet på min hemby skulle de troende råka i svårigheter. Så jag bestämde mig för att vara tyst och inte svara på fler frågor. Jag kände att Gud ville att jag, precis som David hade gjort enligt Bibeln, skulle låtsas vara galen. Jag la mig ner på golvet, rullade med ögonen, spottade vilt. Jag sa inte ett ord, men förhörsmännen blev rädda. De var övertygade om att de hade en galen man framför sig. Och allt detta bevittnades av nyfikna åskådare som trängdes utanför fönstren. En polisman gick in i ett annat rum för att ringa till Sjönan och försöka få information från myndigheterna där om vem jag var. Den andra förhörsledaren följde med för att höra vad som sades. Så de lämnade mig ensam i rummet och stängde dörren, säkra på att jag inte skulle kunna fly eftersom jag fortfarande var bunden. Åskådarna som nu riktade uppmärksamheten på telefonsamtalet samlades utanför fönstret till det andra rummet. När inga andra ögon iakttog mig talade den heliga ande till mitt hjärta. Petrus Gud, din Gud. Jag kommer ihåg hur änglar öppnat fängelseportarna så att Petrus kunde fly. Är inte änglarna andar i Guds tjänst? Sända att tjäna dem som ska få sin del av frälsningen. Brevet 1:14. Repen som bundit armarna bakom min rygg lossnade plötsligt. Men jag drog inte av med dem utan jag lät dem hänga löst. Jag bestämde mig för att fly. När jag blev tagen så skulle jag på så jag försökte gå på toaletten. Med armarna fortfarande bakom ryggen så använde jag munnen för att vrida om dörrhandtaget och så gick jag ut ur rummet. Gud gav mig tro, han gav mig frimodighet. Jag påminner mig om att Jesus Kristi blod beskyddade mig. Jag gick rakt genom folksamlingen och ingen försökte stoppa mig. Det var som Gud förblindade deras ögon så att de inte såg vem jag var. Jag gick in på toaletten och gjorde mig fri från repen. Porten till gården var låst, så enda möjligheten att ta sig ut var över en 2 meter hög mur. Jag stod och såg på muren som på toppen hade skarpt glas. Jag bad Gud hjälpa mig och ge styrka till mina händer och min kropp som varit bunden så länge. Jag bestämde mig för att försöka hoppa. Det fanns inget annat val. När som helst skulle poliserna komma tillbaka. Och vad som hände sedan är mänskligt sett omöjligt. Men Gud är mitt vittne till att vad jag nu kommer att berätta är den absoluta sanningen. Förr försökte jag ta mig upp på muren så högt jag kunde. Jag såg över på andra sidan och upptäckte att där fanns en 3 meter bred öppen septiktank. När jag hängde på muren kände jag plötsligt som om någon drog upp mig och kastade mig över muren.
Jag hoppade så långt att jag till och med klarade septiktanken. Ett bibelord kom till mig. Med Guds hjälp störtade jag fram emot muren. Med dig stormade jag över vallen. Andra Samuelsboken 22:30. Petrus Gud hjälpte mig fly på ett underbart sätt. Jag tror att samma ängel som jag sett i min syn, en syn som jag hade tidigare då, hjälpte mig att komma över. Nu hade mörkret fallit, så jag sprang i mörkret över kullarna genom skogen. Jag hade ingen aning om vart jag var på väg. Jag var bara angelägen om att lägga så stort avstånd som möjligt mellan mig och polisstationen. Medan jag sprang citerade jag Psaltaren med ett tacksamt hjärta. För de rättrådiga bryter ljus fram i mörkret. Han bringas aldrig på fall. Den rättfärdiges minne ska alltid bestå. Olycksbud behöver han inte frukta. Hans hjärta är tryggt. Han får trösta på Herren. Hans hjärta är lugnt. Han är utan fruktan. Han får se sina fienders fall. Psaltaren 112, vers 4 och 68. Efter några timmar så kom jag fram till en flod. Och plötsligt var det någon som ropade i mörkret. Broder Jon, vart är du på väg? En man kom fram till mig och frågade. Vad är det som har hänt dig? Han såg hur blodig jag var och blev mycket förtvivlad. Det var midnatt och alldeles mörkt så jag kunde inte se var man var. Men jag viskade, tror du på Jesus? Känner du mig? Ja, svarade man. Jag hörde dig tala igår och idag på morgonen. Men i eftermiddags när du tappade rösten så skyndade jag hem till min gård för att uträtta en del göromål. Han hade inte hört om arresteringen. Men genom Guds försyn hade mannen lämnat mötet strax innan säkerhetspolisen kom. Han hade mycket att göra och trots att det var midnatt arbetade han fortfarande på sin åker för att ta igen något av den arbetstid han förlorat när han var på mötet. Jag berättade hur jag blivit arresterad men hur Herren hade hjälpt mig att fly. Var är jag? Kan du hjälpa mig? Frågar. Följ med mig hem och ta på dig andra kläder, uppmanar mig den vänliga mannen. Nej, men det har jag inte tid med. Det viktigaste nu är att du följer mig till mina medarbetare och dina församlingsledare. Vi befann oss ganska långt från mötesplatsen. Vi gick ut med en mycket smal stig tills vi slutligen kom till huset där jag blivit arresterad tidigare på eftermiddagen. Vi kunde höra hur de bad och ropade till Herren om min frigivning. När de fick se mig så kunde de knappt tro sina ögon. Hade Herren räddat mig från dessa grymma män? Jag fick torra kläder och de såg om mina sår. Så talade jag till dem och överlämnade dem till Guds nådefulla barmhärtighet. Jag citerade, vi måste gå igenom många lidanden för att komma in i Guds rike. Apostlagärningarna 14:22. Alla grät och försäkrade att de alltid skulle följa Guds ord. Strax före gryningen lämnade vi tre platsen och for vidare med bil. Myndigheterna sökte efter mig överallt men förgäves. Några dagar senare kunde vi tryggt återvända till Sjönan. Vår resa västerut blev en tårarnas färd, men samtidigt fick vi många gånger uppleva Guds underbara beskydd som svar på vännernas ivriga böner. I Sjönan fick jag träffa broder Cho, broder Fo och min kära hustru. När jag såg dem så citerade jag skriftens ord. Jag vill att ni ska ha klart för er bröder hur svårt vi hade det i Asien. Vi pressades så långt över vår förmåga att vi rent av misströstade om livet. Men en dödsdom har vi alltid haft inom oss för att vi inte skulle förlita oss på oss själva. Utan på den Gud som uppväcker de döda. Andra Korinthierbrevet 1, vers 8-9. Broder Fo berättade hur min hustru några dagar tidigare under ett bönemöte hört en röst som sa Jon har blivit arresterad i Changchi och det behövs ett stort under för att han ska bli fri. Medlemmarna fick höra detta och började genast fasta och be. När jag hörde detta grät jag av tacksamhet över Guds kärlek och nåd. Så berättade hans fru Deling. Vårt liv blir mer och mer rörligt vid den här tiden. En del av mig längtade efter att få ett stabilt familjeliv med dagliga normala rutiner och med min make vid min sida. När vi med allvar bestämde oss för att följa Jesus, oavsett vad det skulle kosta, så förstod vi inte riktigt vad det skulle innebära. 1983 blev ett fruktansvärt år av förföljelse i Kina. Hundratals församlingsledare jagades som brottslingar och skickades i fängelse. Vi tvingades fly undan polisen och det blev en tröttsam och stressig tid för oss alla. Vid den här tiden begav sig min man till Chongqing-provinsen för att predika evangelium i ett område dit vi aldrig tidigare sänt medarbetare. Jon hade varit borta några dagar när Herren i en syn talade om för mig att han blivit arresterad, men att Herren skulle hjälpa honom att fly.
Den synen uppmuntrade mig. Jag insåg hur Gud verkligen hade allt under kontroll. Vi hade ingen telefon, ingen möjlighet att kommunicera, men Gud skötte om det för oss. Jag blev så lycklig och lättad när jag såg min man igen. Han såg ut att vara i dålig form. Överallt fanns märken av misshandeln och håret hade slitits av hans huvud. Men han var tryggt hemma. Vi tackade och prisade Herren när vi fick höra vad han har varit med om och hur underbart Gud hade räddat honom. Den upplevelsen hjälpte mig att känna visshet om att vad Jon än fick gå igenom var han i Guds händer. Och så ser veckan ut.